Ja, det är alltså de gröna laget som äntrar tuben först. Och det är Mattias som ska ge instruktioner till båtföraren. Mm, han är van att köra kundvagnar och rullar igen. Så där har han en klar fördel. Och där är klockan igång för det gröna laget. Det är alltså Anton Hussein, Sebastian och Slavek Rygevic. Kör! En enkel men jävelsk plan av Mattias. Slavik gör V-tecknet där. Han verkar självsäker. Ja. Han började jobba på gruvor i Polen tidigare, så hans omdöme har ju skadats lite. Nu går de ut där. Nu går det riktigt fort här med oss. Det går riktigt fort. Och där! Aj. Han doppar foten. Ett ödesdigert misstag av Sia. Kvar på tuben är Slavik och Anton. Vi börjar nosa på 40 sekunder. Ja, och det är ju ingenting. Det ska vara minst 2 minuter tycker jag för att få godkänt i den här grenen. Ja. Men det ser stabilt ut på. Alltså då kommer verkligen flyga åt helskottarna. Oj, där går knoppmätaren upp i topp. Nu går det riktigt undan och nu ska de alltså rida ut den här högersvängen. Och nu börjar det. Genom svallet kommer nu. Kom igen, håll i nu för kung på Polen. Och nu kommer de med svallet. Håll i nu då. Det händer grejer. Och jävlar vad de flyger. Det där klarar ingen. Båda 2 grader samtidigt får slut på 1 minut och 6 sekunder. Men god damn, vilket hopp. Ja. Titta här i slowmon. De klarar första vågen. Ah. Men där får de en felträff. Ah, jag är ändå imponerad över att Anton lyckas hålla stånd så länge. Ja, ah, det var en rejäl boner han låg inne med. Ni verkligen flög av. Pang, sa det var. Ja, men det var jävligt roligt. Fy fan vad roligt.